Och så kommer jag in med en lång svart mantel som hålls av två wookies. Och det är prästen. Prästen är så här liten jävel som så här, Mary. Hello guys, welcome back to the channel. So today I'm going to be checking out this recommendation from my subscriber. So I was asked to check out Joan Clan, and you know, when I go through his all of his YouTube videos online, I tend to find this one much interesting. This is my first time checking him out, and I'm super excited to be doing this, guys. So if you're new to the channel, please do remember to subscribe to this channel and turn on the notification icon so you get to see more of my amazing videos. So guys, let's get right into the video. Nu efter förra gången jag var på Stockholm Live, så några dagar efteråt så kom det fram lite folk till mig på stan. Och sa, det är du från Stockholm Live. Och så sa de allihop samma sak. De sa, fan vad kort du är. Du ser längre ut på TV. Och det, jag vet inte, vad vill man att jag ska svara där? Liksom, åh förlåt, jag ska bättra mig. Jag är en liten räka, det är jag. Jag önskar att jag hade mer liksom pondus. Jag önskar att vara en sån människa när jag kom in i ett rum att alla bara han är här. Det är som Darth Vader. Fy fan, varenda gång han kommer in i ett rum så har han en lång svart mantel som fladdrar efter sig. Och så spelar de den där musiken. Du vet den dom, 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 dom. Så tror jag har det. Jag vet, en vanlig dag, man kommer in på pressbyrån så dom, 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 dom. Hallå, en festis. Dom, dom, dom. Men folk är så kvar, vem fan var det? Folk är så kvar, vilken kille! Ja, men jag trodde han skulle vara längre. Jag trodde det var. Är det någon som har hört min Darth Vader-imitation? Ja, bra. För att jag har gjort den ungefär 150 gånger. Jag tänkte jag ska pensionera den ikväll. För er som inte har hört den. Ni kan göra det här hemma. Allt ni behöver är en tillbringare och mycket fritid. Okej. The Force is strong with you young Skywalker. Obi-Wan has taught you well. Ja, det blir inte bättre än så, men det är... Min andra favoritfigur i Stjärnornas krig, det är Chewbacca. För jag tycker han är så jävla intressant, för att hela hans språk, det är egentligen bara ett enda läte. Hela hans språk, det är bara... De andra förstår vartenda ord han säger. De är bara helt med på noterna. Han säger... Och folk, va? Har precis han Leia blivit kidnappad? Och förd till Jabbas palats på ökenplaneten Tatooine. Tatooine! Och kaffet är slut, herregud. Tack. Så jag har börjat märka en del ålderstecken på mig själv nu på sistone som verkligen skrämmer mig. Jag var inne i affären häromdagen och skulle köpa godis. Så kom jag ut med en sån här påse Werther's-karameller. Det är som gubbagodis. Jag bara, vad fan, när hände detta? Va? Vet, steget därifrån till bröstkarameller, det är jävligt gott. Och jag började bli sådär förtjust i kaffe och kakor på ett sätt som jag inte var för. Du vet, jag blev sådär glad i hjärtat om någon har med sig vetebröd. Jag var liksom, vetebröd? Ja. På en torsdag? Ja. Idag var det fest. Och tårta. Vet, jag har börjat fråga, när jag är på fester, jag har börjat fråga efter tårta. Så blir det tårta? So that's what... På begravningar. So that's what do. Blir det tårta? Jag bor i Stockholm, jag trivs jättebra. Jag tycker Stockholm är jättetrevlig stad. Det enda jag saknar här uppe, det är djur. Alltså hästar och kor och sånt där. Nej, men det finns ju ute på landet och så. Vill man se en ko i Stockholm, då får man åka in till Skansen. Men det är inte samma sak. Vet du, de korna där, det är sådana jävla city-kor. Nej, men de har en attityd. De bara glor på en så.
inte ordentligt. Och bara, kom nu. De tror de är något. Och jag märker också sen jag flyttade hit att det finns en del ord betyder inte samma sak här uppe som nere i Skåne. Som grina. Jag är uppväxt med att det betyder skratta. Man skrattar riktigt gott. Här uppe betyder det gråta, eller hur? Ja. Första gången någon sa så till mig. Åh gud vad jag grina när min hund dog. Din sjuke jävel! Du ska inte ha djur. Du ska banne mig inte ha. Ett annat ord, Coca-Cola. Nere i Skåne så har vi alltid en koka. En koka? Wow. Här uppe säger man en cola. Cola? Första gången jag kom in på McDonalds och sa, hallå, jag vill bara ha en koka. Nu är hon tjejen i kassan, hon bara... Mu? Nej, det sa hon. Hon sa, en koka. Jag vill ha en koka. Jag hade lika gärna kunnat komma in och säga, hallå. Ingenting. Och jag var så dum så jag gav mig inte. Jag stod och sa, en koka, tack. Till slut så var det en kille bak vid pomfritten som skulle hjälpa mig. Så han sa, jag tror han vill ha en kaka. Och jag sken ju, oh, en kaka, ja, tack. På en torsdag. Ja. Det är så mycket. Jag har redan planerat mitt drömbröllop. Jag ser framför mig att det är en fin kyrka och så min brud kommer gående i en vit klänning med en lång vit slöja. Två flickor går och håller den och spelar de brudmarschen. Vet du, dam dam dam. Och sen slår den om till dam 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 dam. Och så kommer jag in med en lång svart mantel som hålls av två wookies. Och det är prästen är en sån här liten jävel som säger, marry this woman you will. Yes. Och då ska jag chocka hela kyrkan och säga, no, I am her father. Okej. Tack för att du har lyssnat på mig. Tack. I can't think it's one that just coming through my mind.